Eller ja, det är ett hål. Det är jävla fälla. Det fast vi inte, vi måste ha en stabil. Men skaffa en ny laddare, du kan få min gamla, jag använder inte den. Ja, funkar den eller? Alltså, den bara är gott som fan. Ja, okej. Gott som fan. Men hallå, men du måste bara hålla kontrollen uppåt. Det är det jag har den laddaren nu. Fast det är så jävla jobbigt. Vad händer? Timmy sköt fucking choco i. Delen med laddaren, fucking i. Men jag har laddat den just nu. Spelning. Jag har inte min penis. Jag laddar den. Men det har jag. Fast min laddare är ju fuckat med. Hallå, jag vet inte. Skivläsare och min Mohammed-läsare är dålig. Mohammed-läsare. Mohammed-läsare. Det där var fan svin, men jag måste få en spot, det var så...